Nu har vi fått spriten att röra på sig, men som följande steg så väljer jag att det undersöks om spriten kolliderar med någonting. Och så att det leder till att jag missar poäng eller att någonting annat händer. Och för att kollidera med någonting så måste vi skapa någonting att kollidera med. Och ett sätt att kolla är om spriten vidrör någonting som har en viss sorts färg. Och för att få till stånd det så ska jag gå till bakgrunden och jag väljer måla. Här ska jag välja en fyllningsfärg. Man kan ha kontur om man vill. Då ska man dock vara medveten om det att kollideringsfärgen ska vara konturfärgen. Så den här gången så klarar jag mig utan kontur. Jag ritar en fyrkant och jag gör det till en bitmap. Jag går tillbaka till koden. Mina programblock försvann, men det beror på det att nu ser vi bakgrundens ikon här. Och bakgrunden har för tillfälle inga programblock. Jag väljer katten och då får jag tillbaka de programblock jag hade här från början. Jag vill alltså kontrollera om katten kolliderar och då går jag till kontroll. Och här har vi om. Vi har en omsats, vi har ett villkor och ifall det villkoret uppfylls så vad händer då? Vi plockar in den här och den kommer att kolla varje gång jag har tryckt på höger pil och vi har flyttat oss. Så ska vi göra den här kontrollen. Och vad är det vi kontrollerar? Jo, vi ska känna av. Om vi rör vid färgen så ska någonting hända. Och den här har ju en form som passar in här. Men nu har vi fel färg. Det är inte en grön färg vi ska kontrollera utan en annan. Nu kan det vara knepigt att så där på rak arm välja rätt färg. Så vi tar pipetten och vi kan direkt kopiera en färg från scenen. Och om katten då rör vid färgen, vad händer då? Det ska vi lägga här i mitten. Vi kan gå till utseende. Vi tar ett sånt här block. Och jag skriver texten in här. Det här blir alltså en pratbubbla. Vi ska se om det fungerar. Ja, den fungerar riktigt bra. Och på det här sättet så kan vi som följande steg fundera hur man kan räkna poäng eller dra bort poäng.